Tja! Valentino de Mina här. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Robinson Exclusive. Vi är i finalveckan och det här är dag 2. Det som har hänt är att det kommer vara 3 tävlingar innan örådet och den med flest poäng slipper örådet innan finalen. Första tävlingen vann Helene. Bra jobbat, 15 poäng. Och hem till Sverige åkte Bella. Det är en spännande vecka. Vi får se vad som händer. Vi dyker in i avsnittet direkt. Överlevare! Äventyret börjar närma sig sitt slut. Lite längre bort på stranden finner ni något som kanske kan stilla er nyfikenhet. Slash Petra. Nyfikenhet. Stilla vår nyfikenhet. Ja, kanske gå bort och titta längst bort på stranden. Nej, vad sjukt! Oh my god! Det är spegel då. Det här var ju svin! Oj, hoppa upp! Alex börjar. Alex kör. Hur mycket? Kom här, kika. Kan inte alla gissa innan? Ja. Jag väger 85 kilo. Jag har gått ner 10 pannor på det här äventyret. Det trodde jag inte att jag skulle göra. Jag hade redan tränat ner mig en del inför det här och det kom lite som en chock. Samtidigt så känner jag så här, nu har jag 70 000 plus kalorier som jag kan trycka i mig. Och det ser jag fram emot alltså. Jo, jag är helt blek ju. Jag trodde jag var brun. Jo. Men fräknar jag. Jag har inte sett mig själv på nästan 10 veckor. Och så håret är trassligt, det är orange. Gud, mycket fräknar jag har. Ögonbrynen är buskiga. Men det är väl precis så som det ska vara när man har levt på en öde ö. Jävla skäggig. Att vara så här skäggig, det har jag aldrig någonsin varit i hela mitt liv. Så att, jag blev faktiskt väldigt chockad när jag såg mig själv i den där spegeln. En snygg liten monopolmustasch. Men på ett sätt känner jag, fan, det är ändå en look alltså ändå. Jag ser ändå härdad ut, men ändå på ett snyggt sätt. Exakt det du gör, Martin. Alltså, du är snyggare nu än var innan. Men jag är helt vit alltså. Jag har inte fått någon färg. Vad brun jag var. I spegeln så ser jag ju en väldigt brun och förvånansvärt snygg Helene faktiskt. Solblekt hår och ja, med lite solbränna. Vad är det här? Alla har blivit snyggare. Jag trodde att jag skulle ha gått ner till 66,7 kilo där någonstans. Vilket var helt fel. Jag hade gått ner 5 kilo från 75 till 70 då. Nej, men det är... På gud, alltså kolla på det här. Det är natt och dag, Chris. Du ska vara en uteliggare i Malaysia på heltid, brorsan. Du har blivit modell. Och sen då väldigt, väldigt bra. Jag vill inte gå ner mer utan det känns riktigt, riktigt skönt faktiskt. Kanske 74 då? När jag ställer mig på vågen. Så håller jag på att trilla baklänges. Jag har gått ner 11 kilo. Va? Det är ju mycket. Shit. Det var det jag ville visa på. Kan inte du hålla den där? Eller just det, jag kan inte se. Jag vill se bakifrån men det går inte någonstans. Ja jävlar, vi kan... Jag måste någon till. Jävla vacker alltså. De som känner mig, de vet att jag gillar speglar. Mamma, eller hur? Du vet. Min fru vet också. Det känns ändå okej. Jag är 43 bast och så här ser jag ut och ja, jag älskar det. Kung. Vad vägde du? 85, 86, 87, 88. Och du gick in på? 102. Va? Va? 102 till 88? 14 kilo? Mina ben är helt jävla slut. Det är bara på ren jävla tjurighet jag står upp. Tänker man, hade man haft 13 kilo till på sig, då hade det varit ännu jävla tyngre. 13 pannor. Det är bra. Ja. Det känns bra. Det skadar aldrig med att få bort lite lull på magen. Du vann. Tävlingen går ju. Om det var en tävling. Det är Robinson Edition. Hello. Fan, vi har gått och blivit sån jävla tävlingsfänniska för allt ska vara en tävling. Man kan inte göra något bara för det är kul. Ja.
Jag älskar att vara med Andreas Kors hela tiden. Ja. Har du vunnit någon... Nej, det har du inte, va? Inte någon individuell tävling? Nej, jag har inte vunnit någon, bara dueller. Nej, just det. Men ingen tävling. Men jag har heller inte kommit sist. Nej. Men vad? Så det känns bra. Jag är en medioker bland eliten, brukar jag säga. Ja, men det är jag med. Men det går ju inte att man åker härifrån och inte har vunnit en enda individuell tävling. Då hade jag ångrat hela min medverkan i det här jävla programmet. Nej, det hade jag inte gjort. Men jag blir ju liksom lack på mig själv liksom. Martin är ju väldigt frustrerad över att han inte har knipit en enda första plats. Men jag tycker inte att han är sämre för det. Vi är här med ett gäng krigare. Så jag tycker man ska vara nöjd att man ens är kvar här. Jag tycker allihopa som är här är värdig att vinna Robinson. Förutom Helene. Helene är fan... Och där är vi tillbaka. Fantastisk människa och hon är grym i tävling. Men Robinson handlar max 33% om tävling. Och sen är det det sociala spelet och överlevnad. Och de två bitarna tycker jag inte att hon har lyckats. Fast det har hon ju, hon är ju kvar. Hon är kvar. Smed. Överlevare, en finalplats i Robinson står på spel. Och idag får ni en ny chans att samla poäng för att ta den åtråvärda platsen. Dagens tävling kommer att sätta er balans och klurighet på prov. Vinnaren är ett steg närmare finalen. Förloraren tvingas lämna Rob. Balans. Vi vet att Chris har dålig balans. Ello har dålig balans. Vi vet att Alex har dålig balans. Sandra minns jag inte, men jag tror att hon har dålig balans. Jag tror de som är säkra i den här tävlingen, det är Martin, Helene. Typ bara. Resten kan ryka. Spännande! Idag måste jag helt enkelt vinna för att ha en chans att slippa veckans öråd och komma direkt till finalen. Är det någon som hatar öråd, då är det ta mig fan i mig. Efter Sofia Spendler så är det Alexander Strandberg. När jag ser vad det är vi ska göra så känner jag rent spontant att här har jag goda chanser att nypa 15 poäng. Bra självförtroende, Alex! Där och då känner jag att jag får sån jäkla svindel. Jag tycker det är fruktansvärt obehagligt att sitta den där felan. Jag är faktiskt jäkligt rädd där uppe. För det är ändå högt alltså, jag köper det. Då! Ja! Klara! Färdiga! Kör! Det går faktiskt fruktansvärt dåligt. När jag fått upp pinken så får jag knappt upp något vatten. Och jag känner att det går riktigt dåligt. Kom igen Martin! Nu är det lite vingligt uppe på stolpen där. Det är lite frustrerande. Jag är ingen tävlingsmänniska och jag vet ju att jag bygger upp ganska mycket stress. Alltid när jag går in i tävlingar så är jag fokuserad, men när jag vill hitta det där lilla extra fokuset så brukar jag tänka på dem där hemma, att jag har dem i ryggen liksom. Idag så såg jag en liten svala som flög vid min påle och jag tänkte direkt på pappa. Någonstans tror jag att tanken på pappa gör att jag hittar den där extra motivationen. Jaha, bra Chris! Oj, vi har Alex! Man vill inte komma sist här, då åker man ut! We'll be right back.
fan gör Martin? Det är bara Kristoffer som är före mig. Den styrka jag har är just logiskt tänkande och kunna lösa pusslet. Åh, Sandra! Bra jobbat! Det är bara två före mig. Jag ligger trea. Det här ser ljust ut. Där kommer Helen. Martin och Ello sist. Aj, aj, aj! Martin Larsson sist! Nu fattar Martin Larsson att man måste skicka korgen åt sidan för att dra in vatten. Jag sitter sist kvar där uppe på pelan. Fan, det är kört. Jag vet om att jag kommer vara kass på pusslet. Vad fan, kom igen nu Martin Larsson. Frustrationen börjar att växa inom mig liksom. Jag kan inte se något mönster. Det här pusslet, jag får inte ihop det. Jag tänker om jag börjar med botten, om jag bara får till en botten så kommer allt lösa sig. Till slut så får jag äntligen tag på den där förbannade nyckeln. Då är det bara att hoppa ner och försöka göra så gott jag kan nu för att överleva idag. Stackars Martin, livrädd! Kom igen Martin! Jag känner att jag börjar få grepp om det här pusslet och att jag faktiskt skulle kunna ta det. Sen så börjar jag snegla lite åt sidan och känner att Kristoffer känns nog... Kristoffer! Det är fel! Abo! Helt plötsligt så har jag ett segervrål från Chris. Hur fan har han lyckats lösa det här? För jag har ju knappt börjat. Vad är det för fel? Kristoffer har knipit första platsen. Vi andra måste ju fortsätta. Det är ju den sista personen som förlorar och lämnar Robinson. Och det ska inte bli jag. Jävla Ello var snabb. Jag tänkte hiva de där bitarna långt åt fanders för jag tänkte det här går inte. Nej, jag blev fruktansvärt frustrerad. Det är väl de sista två eller tre bitarna. Jag provar att lägga dem åt alla jävla håll och kanter. Jag får inte någon bild hur fan jag ska få ihop det. I helvete er som pågår. Alltså det här pusslet kommer ta mig 7 år att lösa. För jag hittar inget samband. Jag hittar knappt grunden för hur jag ska sätta det här. Klart! Bra, Ello! Godkänt, Ello! Grattis! Ja. Det står emellan Alexander, Martin och Sandra. Ingen av er vill komma sist. Jag hatar pusslet. Jag vet inte ens om jag orkar fortsätta, så det här är ju bara ett skämt. Att Sandra står och svär är bara skönt, för då vet jag att det är någon annan som känner precis som jag, att det här är ruskigt hjärtasvårt alltså. Hitta glöden igen, Sandra. Aj, aj, aj. Jag hatar pusslet. Det här pusslet, jag får inte ihop det. Jag vet inte vart. Ja, så fort du kommer till kritan och tävlingar, då ryker gränsländerna.
ner grunden. Jag ser inte helheten. Jag ser inte sambandet. Jag blir fan galen. Jag ser inte ens om det är målat här eller inte. Just nu så står ju hela Robinson-äventyret och hänger på det här förbannade pusslet. Alltså jag har inte ens släppt pusselbitarna! Ja, Martin. Färdig. Bra, Martin Larsson. Känt. Grattis, Martin. Frustrationen är enorm. Alltså. Nej, nu är du på rätt spår, Alex. Jag ser verkligen ingen väg ut. Det bara låser sig i skalle. Nu står det mellan Sandra och Alexander. Den av er som löser pusslet först får stanna i Robinson. Den andra måste lämna. Jag orkar fan inte med. Varför ska jag lägga pussel? Jag förstår inte pussel. Alltså, jag ville bara slå sönder den där ställningen. Och där är du godkänd! En sista tävling innan örådet. Jag tror att Helene kommer fram idag för att hon är svinstark. Vilken jävla cliffhanger vi lämnas med idag. Oj, oj, oj. Det här är spännande. Vem kommer få lämna? Vem kommer få stanna? Är det Sandra eller är det Alex? Vi ses imorgon. Då fortsätter vi. Likea videon, prenumerera på kanalen och kommentera här nere vem du tror får lämna Robinson. Kommentera det. Och även vem du vill ska vinna. Är det Sandra eller är det Alex? Valentino Demina, Valentino Demina på Instagram. Följ mig där, för där publicerar jag hela tiden de nya videorna som vi gör. Vi kör mycket livestreams med de olika deltagarna. Kommer även komma ut en packningsvideo och även en hur jag sökte in till Robinson-video. Så missa inte det. Så prenumerera, tryck på ringklockan, följ mig på Instagram. Jalla!